har haft en slow start this morning. Men jag har verkligen behövt det. Alltså jag är inne i en period. En period. Men det har varit jättemysigt att bara ta det lugnt på morgonen och fixa mig i lugn och ro. Och sådär. Klockan är 10:45. Och det är nämligen så att den här videon är i samarbete med Naked. Och jag ska idag visa er lite höst/vinterjackor. Och det här ser jag så mycket fram emot. För att ända sedan förra vintern slash förra hösten så har jag letat efter färgglada kappor och jackor. Men alltså, speciellt kappor. Alltså nej. Alltså jag hittade typ inga som jag gillade. Men nu har jag laddat upp till den här hösten och vintern och har hittat så fina jackor. Så jag ska ta nu och visa er tre stycken som Naked har fått in. Och det är verkligen så mycket mig. Och jag ser så mycket fram emot att visa dem för er. Och jag har också en rabattkod, 20LISA, som ger er 20% rabatt. Det gäller på allting förutom rea. Och den är giltig i 7 dagar framöver efter jag släppt den här videon. Eller hur, Kasper? Ska vi visa? Gosse, är det en gossepojke? Alltså han är så stor alltså. Det är så stor! Så nu ska jag ta och visa er. First out har vi en lite kortare kappa. Som ser ut så här. Ljusblå. Hur härligt. Jag älskar blå. Och den här är så trevlig just för att den är lite kortare. Jag har en till kappa som är längre. Så att det är asnice att ha en av varje. Så här. Så den ser ut så här. Har ett knäppe så här. I midjan. Tycker om den super mycket. Kolla på den här. Så fin, verkligen. Jag kommer länka allting i beskrivningen, givetvis. Och sen ska ni få se en sjukt snygg puffer jacket. Alltså den här. Den här, hörni. Jag är så redo. Förra vintern körde jag på en vit puffer jacket. För jag hittade inga som jag gillade som var i färg. Men alltså, hallå. Hallå! Och den här finns i flera olika färger. Men jag tog ju givetvis den som är den mest färgglada. Och ja, hur härlig. Jag älskar passformen att den är kortare. För man får en väldigt fin silhuett. Den har krage, ärmarna. Åh, så härligt. Hur nice. Så att 10 av freaking 10. Sen ska ni få se den här. Åh, oh, den är så fin. Den är ljus. Den är ljusblå och vit. Och den har såna här, vad heter detta? Jag säger alltid dogtooth, men jag vet inte om det heter så. Men ni ser. Och den här är ju då längre. Så den går ner till typ anklarna. Den har en sån här förknyte i sidan, midjan, vad säger man? Så här ser den ut. Den har fickor här fram. Jättefin krage och allting. Går in lite här. Nej, men ni ser, alltså den här. Den är så bra gjord för att den är verkligen uttänkt att den ska sitta bra liksom. Så fin. Alltså jag kommer känna mig 10 av 10 den här hösten och vintern. Så glöm inte min kod 20LISA som ger 20% rabatt på Naked. Förutom rea. Gäller det 7 dagar framöver. Så jag tycker verkligen att ni ska ta och kika in deras ytterkläder. För att oj vad snygga grejer de har. Så det känns så. Samtidigt som att det är mysigt att det är lite mörkt i lägenheten. För att det är sämre väder. Så blir det så här bara. Jaha. Oh, it's that time of the year. Så här. Alla andra dagar tycker jag om att det är lite mörkt. Men just idag så behöver jag fota och lite sådana saker för lite jobb. Och då är det inte optimalt att värdet är som det. Jag ska nu faktiskt ta och gå ner till vårat förråd. För att jag ska plocka med mig lite grejer upp därifrån. Men alltså jag skulle ha gjort det igår. Men då hittade inte jag nyckeln till förrådet. Jag måste ha tappat min. Men som tur var så har Karl en nyckel. Så nu kan jag gå ner.
Välkommen in. Jag har fotat för Naken, för det ska jag upp på min Insta-story. Och sen så ska jag fota lite andra grejer. Jag ska se. Jag ska sätta på någon, något program under tiden när jag fotar. För att få lite så här. Jag vet inte. Bara lite mysigt liksom. Och jag har ju nämligen börjat kolla på Desperate Housewives. Och alltså, I love it. Alltså jag har sett 3 avsnitt, men... Alltså jag älskar vibet, hur det är såhär tidigt 2000-tal och liksom bara... Ja, nej, det är riktigt, riktigt bra faktiskt. Sån dag när man bara är så bara... Jag vill bara krypa ner i min säng. Så jag är stolt över att jag gick upp i bra tid och att jag har gjort det jag ska göra idag. Så då ska jag lägga mig i sängen. Nej, men jag ska faktiskt ärligt talat lägga mig i soffan. Och jag ska kolla på alltså mitt nya absoluta favoritprogram. Det är för 17 Bachelor. Alltså, hur kan jag ha missat det här programmet? Och hur kan jag inte ha sett det innan? Nej, men alltså, I'm freaking mind blown. Alltså, ni förstår inte min besatthet som jag har fått av det här himla programmet. Jag längtar varje dag efter nya avsnitten och jag lipar över helgen typ för att det inte finns något avsnitt. Och alltså, det är liksom... Jag älskar romantik. Alltså, dör för det. Jag älskar romantiska filmer. Men alltså, det här är ju liksom... En verklig romantisk film typ. Alltså det är verkligen riktiga känslor. Och alltså de här killarna, hur fantastiska är inte de? Alltså de är så snälla. Och det finns så mycket fina tjejer. Och det är så kul liksom att se hur de blir lite så här, får fjärilar i magen och allt sånt här. Och när man får följa med på dejt. Nej, men alltså det här, ni fattar inte, jag dör för det här programmet. Alltså det är så mysigt att kolla på. Så, det är det jag ska göra. Så alltså, jag kommer ju behöva kolla alla säsonger som finns av det här himla programmet. För att det är så bra. Det är så bra. And I'm gonna eat some potato chips. Just because I can. Vill du ha kvar? Men jag brukar väl ge på. Men hallå Ida, berätta om dejten med Sebastian igår. Det blev ju en ganska lång dag. Man får åka hem ikväll. Ni kör igång när ni känner er redo. Kvällens första ros vill jag ge till. Hallå alla fans. Nu lagar vi mat, jag är hungrig. Du är ansvarig för riset. Ska jag göra ris? Okej. Då får du skära. Ja. Det var en pärs att få på sig ridkläderna, men de är nu på, klockan är 5 och jag ska ta och åka till stallet. Det
vi tar lite lugnare pass idag. Igår red jag ut i typ 2 timmar. Massa galopp i uppförsbackar och allt. Så ja, jag ska rida på ängen idag. Jag har kommit hem från stallet. Jag har gjort en tonel sicarius. Mitt finger mår P. Alltså nej. Alltså ni anar inte. Hela min nagel är av. Eller typ halva nageln. Alltså min nagel. Inte lös nagel, utan min nagel är av från nagelplattan. Eller man ska säga. Ah, det gör så ont. Jag ska visa. Alltså solen är riktigt rent här alltså. Där, kolla på det. Ja, kul. Hur ska jag duscha nu? Ja, duschen gick bra. Men alltså, det bultar. Åh, jag klarar knappt av att kolla på det. Ja, nej. Jag bara vickar lite på den och oj, den är av. Den är riktigt, riktigt av. Så att om man kollar på de här. Jag klippte av själva tippen på nageln. Och sen så har vi plossat om. Jag vågar inte röra på det för det är... Usch. Alltså varför händer det här med mig? Ja. Så nu ska vi i alla fall... jag ska äta glass nu. Trösta mig själv. Jag tvingade Carl köpa daimglass förut. Så gott. Och sen så dricka. Till det. Och så ska vi kolla på Idol. Nu ska man göra det här. Nu ska vi imponera på publiken här såklart. Men också på våra berätta jury som sitter här borta. Och kommer att få... Hej Birke. Hej. Kungen från Island. Nu ser jag fram emot att lägga mig här i sängen. Åh, vilken dag. Ah. Känns som att alla mina naglar har gått av idag. Åh, oh, alltså ni fattar inte hur mycket det bultar. Men alltså jag måste säga, det var länge sedan jag kände att Idol hade ett bra år. Alltså jag har så många som jag tycker om detta året. Och jag minns inte ens när jag senast kände så faktiskt. Det har varit lite glest de senaste åren. Men glöm inte nu den här rabattkoden 20LISA för 20% rabatt på Naked, men det gäller inte början. Och koden gäller 7 dagar framöver. Så jag tycker verkligen att ni ska gå in och kika på deras kappor och jackor helt enkelt. För de har verkligen riktigt snygga grejer. Så jag hoppas verkligen att ni tittar om att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!